Ja, den piren som vi ser här bakom oss, Oceanpiren, är ju en pir där det tidigare var magasin där man förvarade rätt mycket av de varor och gods som transporterades in ur Helsingborgs hamn. Nu har det ju hänt rätt mycket i utvecklingen när det gäller transporter, så att nu är det mest containrar som kommer och de sätts rätt upp på tågvagnar eller på lastbilar och körs ifrån hamnen direkt mer eller mindre. Så det behövs inte längre de här magasinen. Så vi har kunnat driva dem och har nu möjlighet att bygga nya attraktiva bostäder och kontor i ett centralt vattennära läge. Mm. Vad är det då som ska byggas bakom dig? Ja, i en första etapp så är det spetsen på piren här precis bakom oss. Så där ska det byggas alldeles närmast oss, närmast färgerna. Där ska det byggas 3 stycken lite större kontorsfastigheter, varav ett kommer att vara ett World Trade Center. Och de byggs då för att vara lite av en fond mot färjetrafiken så att vi sen ska kunna bygga bostäder innanför. Och där ska det byggas 4 stycken trevliga kvarter med 350 ungefär lägenheter. Och det kommer att vara både bostadsrätter och hyresrätter. Och kring detta ska vi skapa härliga kajpromenader runt hela piren. Och dessutom göra en liten kanal genom piren så att det blir lite av en känsla av att det kommer att bli en ö där, kan man säga. Och bakom då i den gamla dockan kommer det anläggas en härlig park där man kan se på solnedgången och vandra vid en inre kajpromenad in mot stan. Och sen ska då både den här nya parken och Oceanpiren kopplas med en härlig S-formad bro in till knutpunkten som kommer vara både en viktig länk för gång- och cykeltrafik in till city, men också faktiskt nästan ett konstverk. Den blir riktigt, riktigt vacker. När börjar den nya stadsdelen ta form? Ja, vi börjar ju med de här kajarbetena här nu i dagarna, och sen så kommer det behöva göras en del markarbeten också, men vi hoppas att det första spadtaget ska tas om ungefär ett år. Om vi börjar på den första kajen, där det egentligen bara blästring och lite renovering av den befintliga. Den är tillräckligt bra. Kaj 312, vattenbilar vi bort, dålig betong, och sen gjuter vi på ny betong till 1 meter under vattenytan. 310-311 flyttar vi ut kajen med en ny spontlinje som vi sen gjuter på med en ny betongkrönbalk. Man slår en stålvägg ute i havsvattnet och sen gjuter man en vägg på den. Det låter ju. Det bankar ju. Jag vet inte vad varje planka väger, men de är 13 meter långa av stål. Det är ungefär 270 ton stål vi ska slå ner här som en vägg. Så att det låter. Det här är ett viktigt steg i stadens utveckling och en slags fortsättning på det fina vi gjorde i Norra Hamnen här. Och nu ska vi göra någonting som är ännu mer unikt och som skiljer sig från Norra Hamnen, och där vi också hoppas att kunna hålla en väldigt, väldigt hög standard när det gäller hållbart byggande, hållbarhetstänk. Bland annat så kommer man ha ett särskilt system för att ta hand om avloppsvatten och toalettvatten från de här husen. Så att det ska vara mer hållbart än byggande på många andra ställen. Och vi hoppas ju naturligtvis att detta också ska ge eko runt om i världen, så att man kommer hit och tittar på hur bygger man på ett modernt och hållbart sätt citynära i så fantastiskt läge som det är här bak.